Jätteyta för Kennedy som ville ha den tidigt. Kennedy gör vad då? Jo, han lägger den till Arlov! Men vad gör Arlov? Men vad i hela världen gör Arlov? Han har öppet mål och ska bara raka in. 1-0 för Hammarby, sitt första mål i Hammarby-tröjan. Jag såg en dam här som var i 80-årsåldern med rollator. Hon hade gjort mål på den. Hon hade definitivt gjort mål på den, för passningen är perfekt. Titta! Istället för en drömdebut så kommer Orlov inte somna för en nästa vecka om Hammarby tappar poäng i den här matchen. Jisses! Det går inte få en bättre möjlighet. Den blir svår att släppa.